Alltså det blir som en bastu här inne. Jag är väldigt dålig på att vlogga, känner jag. I'm dreaming, my addiction can't stop me from dreaming, I'm healing, I'm dreaming. God morgon. Idag är 24 juni, klockan är 29. Jag är så trött. Och jag ser inte riktigt klok ut. Jag har inte tagit bort, alltså, jag har inte tagit bort sminket från igår heller, så det är ju kvar. Och ja, jag har blivit så himla dålig med att ta hand om mitt ansikte och liksom tvätta det och ta bort sminket på kvällen, utan det brukar jag göra på morgonen dagen efter det. Ja, sån är jag. Och jag hatar att sova här inne. Jag har ett eget rum där den är. Men alltså, det blir alltid så jävla varmt här inne. Jag vaknade i natt och typ höll på att svettas ihjäl. Oftast på sommaren så brukar jag sova i gäststugan. Men nu är en av mina bröder, alltså han sover där ute. Men jag tycker det är skönare att sova där ute, för det är mycket svalare och skönare. Alltså det blir så, alltså det blir som en bastu här inne. Jag håller på att dö av värmeslag. Ja. Men det vi ska göra nu, det är väl att gå upp och fixa något att äta helt enkelt. Ja. Och ta bort sminket. Kan inte se ut så här. No. Så ja, det är det jag ska göra. Ja. Så, nu. Jag har fortfarande inte tagit bort sminket, ser jag. Jag har fortfarande inte tagit bort sminket. Jag orkar inte, jag måste verkligen göra det sen. Och sen ta på mig något annat smink. Men dagens frukost. Ägg och sen ett glas juice. Väldigt simple. Och sen så ser jag på Gossip Girl på datorn. Och jag har fortfarande inte redigerat vloggen som jag filmade igår, så den ska jag göra sen. Så ja, jag ska först äta och sen redigera gårdagens video, så vi hörs när jag har gjort det helt enkelt. Jag är väldigt dålig på att vlogga, känner jag. Jag har kanske vloggat någonting. Klockan är 7:45 nu. Jag har inte vloggat något på hela dagen. Ja. Men nu ska vi i alla fall gå ner till havet. Och kolla. Där, vi ska inte bada någonting. Vi ska bara gå dit. Det är bara fint ord liksom, att gå ner och titta. Så det är där vi ska göra nu. Så då ska jag ta med er. Ja. The race is on. Your favorite song is playing. It's a great, great day, and in our eyes there's a fire, and we're only human. We're only human. Forget about us, wrong or right. We've got nothing to lose tonight. We're gonna be alright. We're gonna be. Kommer tillbaka, och det var verkligen jättehärligt där nere som ni kanske såg. Och nu så sitter jag ute. Jättehärligt. Jag ska väl sitta här nu tills maten är klar, och sen blir det väl att äta.
Som ni troligen såg så åt vi lite och hade lite gott och gott. Det var jättegott och det så. Men nu har jag suttit på mitt rum ett litet tag och lyssnat på lite musik och lite sånt. Men nu så ska jag alldeles rätt sova, tror jag klockan är. Hallå. 12:15. Så ja, den är ganska mycket och min dator vill inte funka. Det bara håller på och hackar hela tiden. Fan, så jävla jobbigt. Ja, lite. Så jag ska kolla på Gossip Girl. Jag får lite choklad och sen tar jag list där uppe. Jag ska göra det nu 12:15. Och sen ska jag sova. För det är en ny dag imorgon också. Och imorgon så bär det av hem. Gör. Men ja, jag ska avsluta dagens fråga här. Så får vi höras imorgon helt enkelt. Så, eller. Ja, vi hörs i nästkommande blogg helt enkelt. Vi hörs. Puss och kram. Hejdå. Dreaming, my addiction can't stop me from dreaming. I'm here.